det här passtricket. Det är så många som jagar passtid just nu och det är någon som har knäckt koden till en. Ja, det här är spännande. Lyssna noga nu när vi ska till Nyhamnsläge. Men först ska vi titta på rätt så dystra rubriker. Mm. Världen är ju öppen nu för de allra flesta, men passen har ju gått ut. De har liksom legat i byrålådan och vi har kanske inte ens tittat på dem. Och panik har uppstått hos många svenskar som direkt vill ut och resa. Alltså här har det sett ut flera månaders kö för att söka pass. Vissa har fått tid först i december. Andra bor i Lund men har fått en tid i Kiruna. Här ser vi till och med att passtider säljs för 500 kronor i Södertälje. Det finns någon sorts liksom svart marknad för detta. Och så kommer krav då, ge oss vår lagliga rätt till ett pass inom rimlig tid. Nu ska vi då till den där killen som har knäckt det här tydligen. Det är P4 Halland som rapporterar om Jonk som tog fram en kod för att få en passtid och fick det dagen efter. Alltså en riktig teknisk geni får man väl säga, i alla fall i mina ögon. Jag kan ju inte riktigt sånt där. Jag minns den gamla holländske storspelaren Wim Jonk, men det är inte han vi pratar om här. Om man inte är programmerare. Nej, det är nog inte honom. Johan Jonk Stenström ska vi koppla upp nu, för vi vill ju veta lite mer om det här tricket. Hur går det till? Du får berätta med egna ord. Hej, ja, det är hur det går till. Man laddar ner ett litet skript som jag har gjort, följer mina instruktioner. Och det som skriptet gör är att det surfar på polisens passbokningssida automatiskt och fyller i alla uppgifter. Och för att man själv ska slippa sitta och klicka fram och tillbaks och leta efter nya datum. Det funkar väl så här att de här tiderna de släpps ju liksom slumpmässigt ut och det sitter ju folk och liksom häckar då framför datorn för att kunna få tag på en sån här tid. Men din kod, den gör ju då att det bokar tiden automatiskt, vad jag förstår. Det stämmer fint. Så då kan man ju tillbringa sin tid med någonting vettigt istället. Men får man göra så här? Jag tror det. Jag har pratat med ett gäng poliser och alla de har varit glatt inställda till detta och folk är väldigt glatt inställda också. Som jag ser det så hjälper jag ju, polisen har ju tyvärr köpt in ett jättedåligt system för den här passbokningen och då hjälper jag ju dem att gratis att få ett bättre system och jag hjälper också folk att kunna få ett pass. För att då kan de ju hitta de här avbokade tiderna och direkt när tiderna släpps. Aha, så den här koden då som du har tagit fram, den kan du dela med dig av eller måste folk skaffa en egen kod? Jag har lagt ut den fritt för vem som helst och ladda ner på nätet helt enkelt. Som jag tycker att det här borde alla få ta del av. Så då delar jag med mig. Okej, vill man ha en passtid, hör av er alltså till Jonk så löser du detta uppenbarligen. Tack så mycket Johan Stenström för att du var med. Ja, tack själva. Och trevlig resa då. Jag antar väl att han ska ut och resa nu med sitt nya pass. Vi älskar att det kanske var okej. Kanske blir ett fall för Jens Lapidus. Ja, precis. Det får vi se.